Det som är jättebra med läraryrket är att du är ju din egen chef på ett vis. Alltså ganska kreativ, att jag får egentligen göra vad jag vill på jobbet. Vi har ju förstås en läroplan som vi utgår från, men sen får du själv bygga undervisningen som du vill. Så det ger ju jättemycket självständighet. Man kan ha en plan, man får testa igenom den, man liksom har jättemycket fina idéer. Och sen gör man den och sen bara, aj, attans, det här funkar inte. Så får man liksom ha möjligheten att jobba om och jobba om och jobba om. Och liksom, man kan liksom verkligen bli en riktigt duktig lärare, eller man kan liksom alltid jobba mot det. Det är liksom en del av det här jobbet, att man behöver inte ge upp eller tänka att okej, det här fungerar inte alls om det en dag går dåligt, utan då testar man någonting annat och så ofta så hittar man någonting som fungerar. Det mest givande för mig har nog varit att se att jag har jättemånga olika svårigheter, det är jätteolika de elever jag har, men hur man ändå kan få det att fungera som en grupp. Jag trivs jättefint på mitt jobb. Det är kanske tre saker som inverkar mest på det. För det första är eleverna då, att jag trivs jättefint med mina elever. Och sen kollegorna, att det är jättestöttande. Och sen för det sista ledningen, att vi har en jättebra ledning som är nära oss lärare och eleverna, och på riktigt försöker så att alla ska trivas och ha det bra. Jag tycker att filisen i skolan är öppen. Man kan vara sig själv för det mesta. Och sen att om det kommer något emot så tar man upp det ganska snabbt. Så att vi har liksom, jag menar, en ganska öppen kultur skulle jag säga. Man är väl som ett gäng kompisar någonstans som arbetar tillsammans. Och sen hjälper varandra med saker som inte fungerar för stunden. Jag har inte på det sättet haft direkt kontakt med Spostar, men jag upplever att ledningen fungerar jättebra och den vägen så får man stöd och resurser när det behövs. Det finns jättebra möjligheter till fortbildningar. Jag vet inte, jag har varje år bara gått och frågat rektorn, kan jag gå på den här fortbildningen, och hon har alltid sagt ja till det här. Det känns nästan, det finns inga begränsningar. Så det är helt super, tycker jag, att man har möjlighet att hela tiden utvecklas. Man kan ju utveckla sin egen undervisning nästan alltid. Man behöver inte heller gå på fortbildningar, utan det är ju i det vardagliga jobbet skulle jag säga att man liksom alltid utvecklar sig. Esbo är jättebra från lärarsynvinkel tycker jag. Man har jättefina möjligheter att gå på små utflykter med eleverna. Och om man har lite extra tid så går man ut i naturen en stund. Så det upplever jag att det är jättebra. Och enkelt att röra sig med buss också till sådana platser som är lite längre bort. Men det finns också på flera olika platser i Esbo saker att besöka. Om du funderar vad du ska söka så är Esbo en jättebra arbetsplats. Och är man här i närheten så varför inte testa Esbo?